Vad kostar det egentligen att köpa mat i Spanien? Det ska vi ta rätt på nu. Häng med! Vänta på oss! Vänta på oss! Vi ska ju också med! Ja! Det vi ska göra är att vi ska jämföra en matkasse i Spanien och i Sverige. Vad en matkasse kostar. Och det här är de grejer som vi har med i matkassen. Och här i Spanien så har vi handlat matkassen på Carrefour, för det är där vi vanligtvis handlar. Och de matvaror som vi har med i matkassen är yoghurt, mjölk, ost, krossade tomater, pasta, morötter, apelsiner, baguette, ägg, fläskfilé, köttfärs, bananer, gurka, tomater, romansallad, potatis, oliver, vitfisk, kycklingfilé, crème fraîche, soja, ketchup, lök, paprika, ris, bacon, tonfisk, olivolja, citron, vitlök, vitkål, vinäger. Fast jag handlar ju inte på Carrefour. Jag handlar på Alcampo. Ja, men det har vi givetvis tänkt på. Vi har också kollat priserna på Alcampo. Men fast jag handlar ju inte på Carrefour. Jag handlar ju på Mercadona. Det har vi också tänkt på. Vi har också jämfört priserna på Mercadona. Den svenska jämförelsen, den är gjord på ICA Maxi Solna online. ICA Maxi Solna, det var där vi handlade när vi bodde i Solna, och vi tänkte att det kunde vara en bra jämförelse. Det finns några saker som sticker ut i den här jämförelsen. Bröd till exempel. Alltså bröd, det är något spanjorerna älskar. Och det är faktiskt jättebilligt här i Spanien. Det är mycket bröd. En baguette, som är det vanligaste, kostar kanske 4 till 7-8 kronor styck i Sverige. 15-20 kronor. Och en annan sak som man gillar i Spanien, det är skinka. Alltså det är guldet. Och grönsaker, det är verkligen en sån sak som skiljer sig mellan Spanien och Sverige. Grönsaker i Spanien, ungefär halva priset på alla typer av grönsaker. Dessutom jättestor skillnad i smak om man tar en spansk tomat till exempel. Och utbudet är ju fantastiskt. Det finns otroligt mycket olika typer av tomater. Och en gurka som smakar gurka och inte bara vatten. Och så här ser en spansk gurka vanligtvis ut. Sen så var det här den minsta paprikan som jag kunde hitta i butiken. Vi försökte hitta en paprika som var mindre än Davids huvud. Det var målet. Och frukt, det är också mycket billigare i Spanien. 12 kronor billigare per kilo. Och också 12 kronor billigare per kilo. Och spanska apelsiner, det är ju riktigt gott. Och de flesta butiker har också så att man kan färskpressa apelsiner till apelsinjuice i butiken. Osthyveln, den kan man ju lämna i Sverige. För i Spanien är ju osten i skivor. Men ungefär samma pris som i Sverige. Olivolja finns det hur mycket som helst i Spanien. Både billiga varianter och dyrare varianter. Köpa på dunk eller köpa en liten flaska. Ägg, fläskfilé, kyckling. 30-40% billigare än i Sverige. Crème fraîche och ketchup, det kan ni passa på att äta när ni är i Sverige. Dubbelt så dyrt i Spanien. 3 gånger så dyrt i Spanien. Kolla vilken hål. Blev det lagom mycket shoppat, David? Ja, alltså vad blev egentligen det totala priset? Det får vi se när vi kommer hem och slår ihop kalkylerna. Men hallå, kom till saken nu då. Vilken matkasse var billigast? På 4:e plats, ICA Maxi Solna, 1235 kronor. På 3:e plats, Carrefour, 981 kronor. På 2:a plats, Alcampo, 892 kronor. Och på 1:a platsen, Mercadona, 677 kronor.
Det kan ju se ut så att när man ser den här undersökningen att Mercadona är överlägset billigast. Och det stämmer inte helt. För det fanns en del produkter som vi normalt sett köper som är kanske lite dyrare. Till exempel vilken köttfärs vi köper, olivolja och ketchup. Och de produkterna kunde vi inte hitta exakt motsvarande produkter på Mercadona, utan det är mer deras eget märke. Däremot känner vi att vi gärna skulle prova Mercadona mer. Vad vår undersökning visar är att det kan skilja mer än 250 kronor per handlingstillfälle mellan att handla en matkasse i Spanien och i Sverige. På ett år så räntar ju det faktiskt rätt bra. Det vi ändå upplever är den stora skillnaden mellan att handla i Spanien och i Sverige. Det är hur otroligt fräscht frukt och grönt är i Spanien. Och dessutom så får man det mesta närodlat. Men det finns någonting på Carrefour som överträffar det mesta. Kolla här. Det bästa på Carrefour, kösystemet. En gemensam kö. Det går aldrig att välja fel som i Sverige. Caja número 5, por favor. Nummer 5, då går man dit. Men du David, vad var det roligaste med att jämföra kassar och handla då? Ja, det får ni se här. Shh, jag ska skrämma pappa. Sa du så? Ja. Va? Så egentligen så springer vi mest runt och skrämmer pappa och är i vägen. Ja. Så han har inte så mycket för att ha med oss i butiken. Eller? Nej. Tack för att ni har tittat på den här videon och hoppas ni tyckte att den var intressant. Ja. Ses nästa gång. Ses, hej då!